Välkomna till My Clock Collection. Nu ska vi visa här, vi ska visa en Junghans made in Germany. Ska du öppna med klockan fredag så den här ska vi stå där. Får se runt. Lite rostig pendel, den är byggd i början på 1900-talet. Här har vi en Genfa också, made in Germany, känd tyskt märke på 1940-talet. Det här måste också upp till Noak med en svur med ett Hermer-underverk. Frisesand, made in Sweden, känd svenskt märke, byggd ut här i Boda. Spännfabrik. Den här kan slånen ska jag dra upp imorgon. Sillalåda. Det här var också en sillalåda, men den får ni kolla i en annan video. För den är inte fungera. Jag måste fixa den med lugg och sånt. Ni som vet, ni vet. Som sagt. Här var en klassisk. Stoppskel. Jag var lovligt på att gå i botten där, beskedet han har. Stanna. Så jag ska ta till imorgon. Vaknar. Här har vi då 555 made in China. Med en Polaris-pendel. Så ska du. Den här Seiko där är. Den ska hålla på att smörja och sånt. En Seiko-lort. Titta där. Jättebra. Gustav Böcker. Där har vi noterat det. Måste stå så annars kan den ticka sig så här. Tillverkade i Tyskland. Genfa. Oh, vad fan. Genfa loader. Made in Germany. Nu vill ju inte den slå för den har loadet gått så långt ner. Så vi inte tar upp det. Vi måste dra upp det idag. Nu hör jag att den börjar slå. Nu blir pendeln i otakt. Nu går den. Här behöver det exakt. Alltså man, de har tillverkat. Det känns som att de har tillverkat med ett amerikanskt. Som blir jävla liknande. Det här är en Amerika-klocka. En annan form. Då har vi något papper inne på engelska. Regulators in every style. Sälla tåga bara exakta 18 days and 13 days breath clocks. Det är lite intressant. Nu är vi till en annan klocka. Schwarzwald. Lite gammal. Väldigt gammal. Så står den. Jag flog 24 timmar. Okej. Jag går vidare till den nya klockan som jag har sett. Jag ska tända. Här har vi en. Den ska justeras, fungera. Black Forest. Cuckoo clock. Black Forest. Made in Germany. Lite fin, sådär väldigt fin, detaljerad. Klocka. Väldigt vackert ur. Väldigt bra urverk. Och så. Gick en liten stund, 24 timmar. Tror jag. 30 timmar. Det var min
med Clock Collection. Ni får ha det jättebra. Hej då.